Jag heter Lars Höglund och är med i Humanisterna i Stockholm. Vi har bjudit in till den här debatten ikväll som ska handla om huruvida världen blir bättre eller sämre utan religioner. Det är ju som alltid roligt att det är så många som är här, och tyvärr så hade vi bokat en lite för liten sal. Vi får väl se om vi kan kompensera det på något sätt i framtiden att upprepa den här debatten eller så. De som ska debattera ikväll, det är då Stefan Gustafsson som är teolog från Lunds universitet och som verkar som föreläsare, författare och debattör. Han är verksam vid Credo-akademin som är ett kristet studiecenter. Och han är författare till böcker som till exempel Kristen på goda grunder och Gör som Gud, blir människa. Den andra debattören är då välkänd för oss som är med i Humanisterna. Det är Christer Sturmark som är förbundsordförande. Han är bokförläggare i Fri Tanke Förlag och chefredaktör för tidskriften Sans. Och författare till böcker som Tro och vetande 2.0. Nu ser vi också att ni har fått såna här gröna kort. Och då tänkte vi göra på det här sättet att vi har en liten omröstning här före debatten och även efter debatten. Och då tänkte jag ställa frågan så här, om ni tror att världen blir bättre eller sämre utan religioner. Och så får ni räcka upp det här gröna kortet så ska vi försöka räkna. Sen ställer vi samma fråga igen efter debatten, och då kan vi se ifall någon av debattörerna så att säga har påverkat publiken i någon riktning. Man får väl göra den här brasklappen då, att det här är ju liksom inte något resultat som är representativt för befolkningen som helhet eller så, utan det är bara för oss som har kommit hit ikväll. Men det är ändå lite roligt om man kan se, få någon slags fingervisning ifall det är någon av debattörerna som liksom har vunnit debatterna. Så att då tänkte jag först ställa frågan så här, att de som tror att världen blir bättre... Hur var det nu vi sa att du skulle ställa frågan? Om världen vore bättre utan religioner, så kan ni räcka upp ett gröna kort nu. Det här är mitt gröna kort, vill jag säga. Ja, vi ska försöka räkna här. Då ställer jag frågan så här, vilka tror att världen är bättre med religioner? Vi får det till 51 mot 36, så att det är en viss övervikt för de som tror att världen är bättre utan religion. Och sen får vi se då, vi ställer samma fråga efter debatten, så får vi se ifall det förändrar sig på något sätt. Finns det inga som vacklar här nu? Ja, det finns det säkert, men man måste rösta ja eller nej. Man kan ju välja inte rösta alls. I alla fall så tänkte vi göra så här då, att varje debattör får inleda en 7-8 minuter ungefär, och sedan så börjar själva debatten. Och vi har bestämt att varje replik ska vara i 3 minuter. Då jag tänkte försöka hålla tid på det här då, och ha en liten timer här som ger en signal efter 2 minuter. Så att när signalen låter så är det en minut kvar. Vi har inte bestämt riktigt vem som skulle börja här, men jag kan ju föreslå då att Stefan börjar, eftersom han är vår inbjudna gäst. Så
att då ger jag ordet till Stefan. Hur många minuter har vi nu? 7. 7 minuter. 7 eller 8? Nej, 8 säger vi. Okej. Tack så mycket för inbjudan. Det är en förmån för mig att få vara med här. Jag tycker att temat och frågeställningen är väldigt viktig för oss att diskutera. Nu tillhör jag inte de som kommer att försvara religion om den här omröstningen vi hade nyss skulle signalera det att jag skulle vara en ensidig försvarare av religion. Absolut inte. Jag är kristen och om man läser i Bibeln, Gamla testamentet till exempel, så finns det ingen som är mer kritisk mot religion än Gud. Krister här bleknar i relation till vad Gud säger om religion. Läs till exempel i profeten Amos bok där Gud går till rätta med dem som säljer den fattiga för ett par skor, som trampar ner de svaga och skaffar undan de hjälplösa. Jag är så trött på era religiösa fester, säger Gud. Bort med er religiösa aktivitet. Låt istället rätten välla fram som vatten och rättfärdighet som en outsinlig ström. Eller om man läser Nya testamentet så är Jesus knivskarp i sin kritik mot religiositeten i sin egen samtid. De som binder ihop tunga bördor och lägger på människors axlar. Och han använder så här starka ord. Ve de som håller på med religiösa aktiviteter som att ge tionde av mynta, dill och kummin men försummar det viktigaste. Rättvisa, barmhärtighet och trohet. Citerar Jesus från evangelierna. Så jag är väldigt kritisk mot väldigt mycket religion och tycker att man självklart ska vara det. Däremot har jag svårt att köpa nyateisternas religionskritik, alltså av typen Richard Dawkins, att religion skulle vara roten till allt ont, som hans tv-serie hette. Eller Christopher Hitchens som i boken Hur stor är Gud säger, religion förgiftar allt. Inte nog med att den hotar civilisationen, den har blivit ett hot mot mänsklighetens överlevnad. Eller Björn Ulvaeus, känd humanist. Vi kommer aldrig att uppnå fred på jorden innan religionerna är döda. Detta finner jag vara helt ohållbar och onyanserad religionskritik. Det finns tre problem med den sortens religionskritik, nyateisternas religionskritik. För det första tycker jag att den är osammanhängande. Man drar felaktiga slutsatser utifrån delen, vad som gäller om helheten. Man är osaklig och bortser från de positiva sidor som religion kan bidra med. Och man är, tycker jag, självförgörande. Man har en moralisk kritik utifrån ett perspektiv som själv upplöser moralen. Låt mig säga något kort om de tre punkterna. Jag menar att det är meningslöst att kritisera religion som fenomen. Därför att människan är ohjälpligt religiös. Om vi tittar på historien och kulturen. Det är ungefär som att kritisera politik. Genom att ta 1000 exempel på destruktiv politik så blir man mot politik. Nej, politik kommer alltid finnas vid sociala varelser. Och därför gör vi saker tillsammans och måste arrangera det. Och så finns det bra och vidrig politik. Vi är sanningssökande varelser. Och därför kommer vi att ge svar på de yttersta frågorna. Vi kommer att ha livssyn och en del av dem kommer att vara vad vi kallar religion. Och då finns det destruktiv och farlig religion och livssyn. Och det finns väldigt konstruktivt och tror jag sann religion och livssyn. Nyateisternas religionskritik är osaklig. Det är ju inget svårt att ge exempel på tusentals alldeles förfärliga händelser som är religiöst motiverade. Och då ska inte för ett ögonblick försvaras. Men religionerna bidrar också positivt. Låt mig få hänvisa till den här nyutgivna boken av forskare från bland annat Harvard. Den heter God's Century. Då går igenom väldigt intressant demokratiutvecklingen i världen från 1972 till 2009. Och titta på vilken roll spelade religiösa aktörer för demokratiutvecklingen. Ja, då visade sig att av de 78 länder i världen som under denna tidsperiod har rört sig i positiv riktning mot demokrati så är det 48% där religiösa aktörer av olika slag har bidragit till demokratiutveckling. Alltså i 62% av fallen med demokratiutveckling så har religion spelat en positiv roll. Sen går de också igenom ett antal fall där religion har spelat en icke-roll, inte engagerat sig, eller en negativ roll. Motsatt sig demokratiutvecklingen.
De säger så här: "So the bottom line is clear. In most cases where democracy was on the march between 1972 and 2009, freedom had a friend in religion." Ja, det måste man väl ta in. Det är väl väldigt positivt. Alltså måste man ha en mer nyanserad bild på religiösa fenomen. Visar sig dessutom, notera att jag inte är katolik, the fact is that religious actors from the Catholic tradition accounted for an overwhelming proportion of religious activism on behalf of democracy between 1972 and 2009. Så den katolska kristna kyrkan sticker ut genom att vara alldeles särdeles positiv kraft för demokratiutveckling. Till sist, nyateisternas religionskritik är självförgörande, uppfattar jag. Jag delar ju väldigt mycket av den moraliska upprördheten av ondskan som motiveras i religionernas namn. Men ateismen och humanismen har ingen grund för den religionskritiken. Utan i den ena delen av sitt system är man kritisk mot religion. I en annan del av sitt system så upplöser man själva grunden för moralisk kritik. Genom att säga att ja, men ytterst sett så är ju moral och moraliska värderingar bara en evolutionär produkt, bara en fråga om social anpassning, bara ett socialt kontrakt. Och den är inte i sig själv bindande. Jag är alltså kritisk mot väldigt mycket religion, men jag har också en övertygelse om att vi måste göra rättvisa åt det positiva religion kan bidra med. Och min egen uppfattning är ju att den kristna tron inte bara är en befrielse för människan, utan också är den yttersta sanningen om den här världen som vi befinner oss i. Tack. Då lämnar vi ordet till Christer. Tack för det. Jätteroligt att se så många här. Ja, vore världen bättre utan religion? Jag tror jag ska börja med att avliva några myter som finns om vad vi humanister står i den frågan och vad det är för frågor kring detta vi faktiskt driver, vad vi tycker och vad vi inte tycker. Elisabeth Järle, som är präst och har skrivit en bok om oss, hon påstår att vi hävdar att religionen är orsak till allt ont i världen. Det är ju en fullständigt befängd tanke, såklart. Och naturligtvis har vi aldrig någonsin verkligen sagt, tänkt eller skrivit det. Religionen orsakade inte tsunamin. Religionen orsakade inte jordbävningar. Religionen orsakade inte en tokig norsk massmördare och så vidare för några veckor sedan. Självklart är inte religionen orsak till allt ont. Antje Jackelén, biskop i Lund, har skrivit i sin bok som heter Gud är större, ofullständig mening, hon säger att vi humanister menar att om religionen försvann ur världen så skulle allting bli bra, skulle vi ha det perfekta samhället, så att säga. Ungefär lika befängd tanke som den som Elisabeth Järle vill tillskriva oss. Det är naturligtvis inte så. Det finns en väldig massa problem som inte skulle försvinna om religionen försvann. En tredje åsikt som brukar tillskriva oss är att vi så att säga vill utrota religion eller förbjuda religion. Ingenting av detta är naturligtvis sant. Men man kan naturligtvis ställa sig frågan, skulle vi humanister vilja ha en värld utan religion? Ja, fråga en socialdemokrat om hon skulle vilja att alla hade socialdemokratiska värderingar, eller fråga en moderat om han eller hon skulle önska att alla människor hade moderata värderingar. Ja, naturligtvis är det på det viset. Självklart skulle en humanist, en sekulär humanist, önska att alla människor så att säga såg världen som naturlig snarare än övernaturlig och tillämpade en mänsklig etik snarare än en gudomlig etik. Men det är naturligtvis ingenting man åstadkommer med lagstiftning eller tvångsmedel eller någon form av styrning, utan det är någonting man möjligen åstadkommer om man nu skulle lyckas genom opinionsbildning och genom kunskap naturligtvis. Är det realistiskt? Nej, det tror jag inte heller. Jag tror inte att vi kommer att se en sån värld inom rimlig tid. Men grundfrågan för den här debatten är ju då ändå, vore världen bättre utan religion? Ja, jag tror det. Jag tror att världen vore bättre utan religion. Det betyder alltså inte att religion bara orsakar problem. Det betyder inte heller att religion aldrig får något gott med sig.
Men det jag tror är att om man så att säga gör en balansräkning av religionens goda och dåliga sidor, plus och minus så att säga, så slutar vi på minus. Det är vad jag tror. Och det ska jag naturligtvis nu försöka motivera. Ibland säger man till oss humanister ifrån religiöst håll att ni talar bara om det negativa som religionerna åstadkommer. Ni talar aldrig om det positiva. Och i någon mening är det sant, därför att på samma sätt som att Amnesty talar ju inte särskilt mycket om de politiska demokratier i världen som fungerar väl. Det är inte Amnestys uppgift. Amnestys uppgift är att peka på där de inte fungerar väl. Amnestys uppgift är att peka på de regimer eller de tankesystem som förtrycker människor eller som fängslar människor på grund av politiska åsikter eller alltså oliktänkande politiska åsikter. Humanismen som politisk rörelse, vi är ju nämligen också en politisk rörelse, vi är aktiva i debatten och opinionsbildare. Vi pekar naturligtvis på de situationer när religionen har negativa konsekvenser. Det betyder inte att religionen alltid har negativa konsekvenser. Ibland säger man också så här att ja, men det ni talar om, de negativa konsekvenser som ni räknar upp här och pekar på, det är ju inte religionernas fel. Det är ju människors fel, säger man. Det är ju mänskliga idéer och handlingar och aktioner och tillvägagångssätt som är orsak till det där, inte religionerna. Och i en mening har de naturligtvis helt rätt. Det är klart att det är människor som är orsak till allt detta, eftersom religionerna är en mänsklig konstruktion. Vi tror ju inte att religionerna är något annat än mänskliga idéer, sociala konstruktioner, mänskliga idéer om en skapargud som vi menar inte finns utanför den mänskliga idén, så att säga. Det är ju hela poängen med en naturalistisk, humanistisk livssyn, det är ju att Gud är en produkt av mänskliga idéer. Gud finns i den meningen att det är en idé och ett begrepp som vi människor har hittat på. Och i den meningen så är det klart att allt är orsakat av människor. Det är aldrig så att man kan skilja på vad som är orsakat av människor och vad som är orsakat av religioner, därför att allt är orsakat av utav människor. Men jag tror att idéerna om religion och idéerna om gudomliga dogmer försvårar utvecklingen i ett antal avseenden. Givetvis skulle det finnas kvinnoförtryck utan religioner. Givetvis skulle det finnas trakasserier utav homosexuella utan religioner. Det ser vi ju faktiskt även i Sverige, fullständigt sekulära människor som beter sig illa eller föraktar homosexuella eller beter sig illa mot kvinnor. Men vad jag tror och vad vi tror och vad jag menar att Christopher Hitchens menar med att religioner förgiftar allt, det är att religionerna och de religiösa dogmerna försvårar och fördjupar de problem som finns i samhället. Det är svårare att komma till rätta med kvinnoförtryck om man kan åberopa gudomlig sanktion för att få behandla kvinnor på det eller det sättet. Det är svårare att politiskt, rationellt, med förnuftet komma till rätta med de sakerna om man hävdar ett absolut sanningsanspråk. Därför att då är diskussionen död. Vi behöver inte diskutera om vi ska behandla kvinnor så här eller inte, för det står i våra religiösa skrifter, eller det finns i profetens tradition, eller i den katolska kyrkans tradition, eller i judiska tåran, eller vad det nu kan vara för någonting. Att kvinnor ska sitta på en egen plats i bussen, att kvinnor ska stenas till döds för sin otrohet, att kvinnor ska förvägras abort oavsett orsaken till graviditeten och fängslas om de gör en illegal abort. Man kan alltid hänvisa till religionen och det försvårar processen mot jämställdhet eller mot ett friare liv för de här människorna. I den meningen tror jag att religioner förgiftar många av de problem som annars skulle finnas ändå, men som det skulle vara lättare att komma till rätta med ett politiskt och förnuftsbaserat utvecklingsarbete. Tack. Tack. Då lämnar vi ordet till Stefan igen då, och då är det 3 minuter som gäller nu. Tack. Christer talade här om en balansräkning när det gäller religion, att man tittar på gott och ont och så blir balansräkning så är det mer ont sammanlagt.
Ja, jag har inga problem med det. Det skulle jag hålla med om. Jag är ju bara anhängare till en religion. Och om ni studerar vad jag skriver och vad jag står för, ska ni säga att jag är väldigt kritisk mot väldigt mycket religiositet. Men jag skulle fortfarande säga att det där är ett meningslöst perspektiv. Samma balansräkning får du när det gäller politik. Ja, ta mänsklighetens historia och de politiska gärningarna genom historien. Balansräkning blir ju negativ. Det har skett mer dålig politik än bra. Ja, men det är ju inget argument mot politik. Låt oss då gå emot den dåliga politiken och få fram ett sätt att relatera till varandra som samhällsvarelser som är konstruktivt. Så måste det förstås vara med religion. Jag är kritisk mot enormt mycket religiositet. Väldigt mycket gestaltning också inom den kristna kyrkans sfär, där man inte uttrycker det som är egentlig kristendom. Men det är inget argument för att avvisa all religiositet eller all kristen tro. För mig blir det ett argument för att lyft fram det som är befriande, konstruktivt, sant istället. Och då handlar ju detta väldigt mycket om idéernas betydelse. Eftersom vi människor är som vi är, så kan vi använda vilka sorts idéer som helst för att förtrycka andra. Du kan använda idén Gud och förtrycka andra människor. Du kan använda idén ingen Gud. Så därmed kan du göra vad du själv vill för att förtrycka andra människor. Eller hur? Så att vi har ju ett djupgående problem här. Att vi människor kan ta nästan vad som helst och i praktiken använda för att förtrycka människor. Då behöver man titta på, tycker jag, den konkreta livsåskådningens innehåll. Och det är förstås en av anledningarna till att jag är kristen. Om du tittar på vad kristen tro säger, så säger den att du ska älska din nästa. Att kärleken är det viktigaste. Ja, om du då använder Gud för att förtrycka andra människor, då har du ju brutit mot ett kärnvärde i den kristna tron. Var det en signal för att tiden är ute? En minut kvar. En minut kvar, okej. Okay. Jag skulle vilja väcka en fråga som är så här. Vad skulle hända om humanismens idéer skulle prägla en kulturkrets under 2000 år? Ja, när jag tittar på det så ser jag att det finns väldigt många positiva värderingar i humanismen som jag delar helt och fullt. Men det finns också en långtgående individualism som jag skulle säga inte kommer att utmana människans själviskhet och människans trasighet på det sättet som den kristna tron ständigt kallar människor att utvärdera sig själv i ljuset av att älska sin nästa och att älska Gud, eftersom vi tror att Gud faktiskt finns. Vilken stillsam publik då. Det är bara som det ser ut, tro mig. Du får säga till. Nej, du trycker på. Okej. Ja, det är roligt förstås för mig att höra att Stefan håller med mig om grundtesen att världen vore bättre utan religion. Eller att, rättare sagt, att balansräkningen slutar med röda siffror. Det trodde jag inte vi skulle vara eniga om. Men jag förstår naturligtvis vad du menar. Du lägger nog större negativ börda på de religioner som inte är din, förstås, gissar jag. Och om världen bara bestod av din religion, så menar du nog att det skulle vara bättre än ingen religion alls. Jag förstår att du menar det. Det tror jag då inte heller. Det är som du menar med humanismen. Just det. Och, det är alldeles riktigt. Och jag tror då alltså inte att världen vore bättre med bara kristendom än om vi inte hade någon religion alls heller. Och jag vill nog påstå att det är svårt att använda idén om att det inte finns någon gud till att förtrycka människor. Jag känner inte till något fall i historien där det har skett. Det är ju inte så som ibland hävdats från religiöst håll att kommunismen var en förtryckarmekanism i ateismens namn. Det var det ju inte, utan det var just i kommunismens namn. Problemet med kommunismen var ju inte avsaknaden av Gud, utan snarare att det i mångt och mycket var en religion. Likheterna med religion är större än olikheterna mellan kommunismen och religionerna. Och nazismen var inte ateistisk. Det stod i SS-officerernas bälten att de kämpade för Gud eller något liknande. Jag kan inte tyska, men jag har sett det där märket. Jag har svårt att tro att någon skulle kunna säga
den här skriften måste vi följa dogmatiskt, för den är skriven av ingen gud. Så den måste vi slaviskt följa och inte reflektera över vad som står där. Det är ett svårt argument. Det är lättare att säga att den är skriven av en gud som vet bäst och som är allsmäktig. Och oavsett vad guden säger så måste vi lyda. Det är det som är problemet med religion. Att åberopar man Gud så faller alla andra argument. Och problemet är att den skolning vi får i nutid, jag vill säga det också, att när jag talar om världen, vore bättre utan religion, så talar jag om världen i nutid, inte i historien. Den skolning vi får nu, ta Sydafrika och apartheid till exempel. Vi hörde talas om och gör fortfarande om den fantastiska Desmond Tutu i Sydafrika som kämpade mot apartheid. En underbar människa tror jag att han var. Men det sägs väldigt sällan någonting om alla de landsortskyrkor i Sydafrika, kristna, som med Bibelns stöd och hjälp försvarade apartheid. Och alltså undanröjde alla rationella argument mot apartheid. För man hävdade, felaktigt tror jag Stefan skulle säga, att apartheid var så att säga gudomligt riktigt och refererade till Bibeln. Så att det är grundproblemet. Jag tror att min tid gick ut där. Ja, det är alltså grundproblemet, menar jag. Tack. Varsågod, Stefan. Det är ju sant att man kan inte likställa kommunism och ateism. Samtidigt så var ju ateismen en del av kommunismen. Och självklart kan det fungera så här i en maktapparat, att om man inte har någonting över människan så öppnar det för den människa som vill och säga att det är jag som är så att säga Gud. Jag sätter reglerna om jag får möjligheten. Och väldigt mycket av förtrycket motiverades ju på det på ett sånt sätt i Sovjetunionen. Kan det vara intressant att veta att franska revolutionen, väldigt mycket upplysningsidéer som ligger bakom där, det ursprungliga mottot där var ju inte frihet, jämlikhet och broderskap, utan det var ju frihet, jämlikhet, broderskap eller döden. Och de avrättade också väldigt mycket folk i, på ett sätt, upplysningsströmmens idéer. Så att visst kan man använda frånvaron av Gud och säga nu är fältet fritt framför mig om jag får makten. Ett annat område som bekymrar mig väldigt mycket, det är det som nu sker i vår kultur, där man relativiserar människovärdet på det sättet att vi tillåter en kvalitetssortering av människor. Vi märker ju att genom den fria aborten så sorterar vi bort barn med Downs syndrom. Och man drar ut linjen, så innebär det om ett visst antal år så föds inga människor med Downs syndrom. Så vi gör en kvalitetssortering utifrån, skulle jag säga, humanistiska idéer om människan. Där den kristna livssynen ger en mycket starkare förankring för den enskilda människans värde oavsett våra kvaliteter. Och här är det ju så förfärliga med de kristna i Sydafrika som försökte motivera apartheid utifrån kristen tro. Det bryter mot Bibelns första kapitel som talar om att människan är skapad till Guds avbild. Och som sen har perspektivet att alla som är födda i den släktleden är Guds avbilder. Alltså i Adams och Evas släktled, om vi använder den bibliska terminologin. Och därför är varje människa har ett okränkbart värde. Helt oberoende av kvaliteter och egenskaper, svagheter, brister. Vi är människor och därför är vi värdefulla. Det här ger ju en helt annan grund för att bygga en kultur och för att bygga ett människovänligt samhälle än den humanistiska överenskommelsen som nu naggar människovärdet i kanten, menar jag. Vi ser det på global plan, ser vi det ju när det gäller aborteringen av kvinnor. Alltså där selekterar man och väljer pojkar framför flickor. Och i vår kultur ser vi det framförallt när det gäller Down syndrom och andra skador. Jag stannar här. Ja. Visst du? Ja. Upplysningen, ja. Frihet, jämlikhet och broderskap. Eller döden, säger du. Alltså, jag tror det är viktigt att komma ihåg att det var inte så att man sa, är du inte, bekänner du dig inte till ateismen så dödar vi dig, sa man inte. Även om det naturligtvis är helt förkastligt att halshugga eller mörda människor i någon politisk ideologis namn, så var det ändå här fråga om hämndbegär från den förtryckta
klassen gentemot förtryckarna. Och det ser vi ju uttryck för i alla politiska konflikter just nu i Libyen, där rebellerna faktiskt har begått övergrepp mot sina förtryckare. Och hur kommer man då till rätta med detta? Jo, genom att skapa internationella institutioner som reglerar hur sådana här strider får föras, vad som får göras och vad som inte får göras, alltså krigsförbrytelsebegreppet. Genom att man har en internationell domstol som nu i Haag, som faktiskt ställer dessa tyranner och även krigsförbrytare inför rätta. Jag ska komma ihåg att för 20-30 år sedan så kom tyranner undan. Diktatorer och tyranner kom undan. De fick exil i något annat land och levde mer eller mindre gott tills de dog. Idag gör man inte det särskilt lätt längre, utan man ställs inför rätta. Det är den typen av mänskliga konstruktioner, mänskliga institutioner och mänskliga regelverk som utvecklar den moraliska hanteringen av konflikter. Det görs inte med hjälp av dogmer ifrån gudomliga föreställningar om gudomlig rätt eller gudomliga dogmer av något slag. Det finns ju en välspridd myt att mänskliga rättigheter är en västerländsk kristen konstruktion. Jag har nyligen läst i alla fall stora delar av professor Ove Brings bok om mänskliga rättigheters historia. Professor Ove Bring är professor just i mänskliga rättigheter och internationell eller människorättsfrågor. Och han visar väldigt tydligt att det inte alls så att mänskliga rättigheter har utvecklats ifrån kristendomen, utan mänskliga rättigheter har uppstått i en mängd olika statssystem, politiska, filosofiska system, persiska, Ikaros den store tror jag han hette, en indisk kung som hette Ashoka, om jag minns rätt nu, möjligen uttalar jag det fel eller formulerar det fel. Sumererna, babylonerna, perserna hade frön till mänskliga rättigheter. De var inte kompletta, de var inte fullständiga, alla inkluderades inte. Slavar, kvinnor hade inte samma rättigheter, men fick det bättre än de hade innan de här nya juridiska idéerna växte fram. Jag vill inte påstå att kristendomen inte har bidragit till detta alls, det har den säkert. Men det är inte så att kristendomen har så att säga skapat idén om mänskliga rättigheter, utan den har skapats före kristendomen i en mängd olika kulturer. Och ibland tycker jag det blir lite enkelspårigt att liksom försöka tillskriva kristendomen alla de här talangerna. Gyllene regeln kommer ju inte heller från kristendomen. Den nedskrevs av Konfucius redan 500 år före Kristus. Formulerad egentligen i en starkare version ur ett människorättsperspektiv. Konfucius sa, gör inte mot andra vad du inte vill att de ska göra mot dig. Jesus sa, gör mot andra vad du vill att de ska göra mot dig. Och det innebär att du själv blir utgångspunkt för vad som är bra. Om jag har en böjelse av något slag som andra inte gillar, så ska jag göra mot andra på det viset. Däremot den konfucianska versionen är alltså, ja förlåt, människorättsligt mer effektiv. Jag stannar där. Jag tror att du behöver läsa på lite kristen teologi, Christer. Därför att du talar om att som om det skulle vara någonting som förvånade eller som vi tyckte skulle vara jobbigt att tankar om människans värde finns i andra kulturer, eller att den gyllene regeln är formulerad i andra kulturkretsar. Ja, men vi förväntar det. Om du lär dig kristen teologi så kallas det för naturlig teologi. Och vi som är kristna tror att det finns en Gud. Vi tror också att han har gett människan en grundläggande moralisk förståelse. Och därför förvånar det oss inte alls att de här insikterna finns överallt i mänskligheten. Men sen får man ju också säga då att de finns där som frö. Det är ju inte så här att de kulturerna som du nämnde, där man kan hitta enskilda personer som formulerar de här tankarna, det är ju inte så att de har drivit igenom det. Det är ju inte så att de har praktiserat det. Det är inte så att det vi idag har i FNs deklaration om mänskliga rättigheterna går att härleda till de kulturkretsarna. Det får man ju också säga, att det har växt fram i det djupt kristet präglade västerlandet, och där det är den kristna tron som har gett en väldigt specifik grund för den här intuitionen som människor har haft, att grundläggande är vi ju samma, vi är människor. Och i kristen tro har det fått en grund genom att Bibeln börjar med att tala om att människan är skapad till Guds avbild. Och därmed så försvinner distinktioner om
folk och ras och språk och släkt och status. Man är människa och är Guds avbild. Och i den kristna rörelsen som sen växer fram så fanns ju detta väldigt starkt uttryckt, att man talade om att man var ett i Kristus, och då försvann de här distinktionerna mellan jude och grek, mellan slav och fri, man och kvinna, som den romerska kulturen var uppbyggd kring, den sortens distinktioner. Och här är ju bakgrunden till människovärdet. Sen har andra också i vår kulturkrets varit med och bidragit i den processen. Jag är väldigt positiv till internationella överenskommelser, att vi behöver jobba med människorättsfrågor så. Men det kommer ju hela tiden finnas frågan, vad är den yttersta grunden för det här som vi försöker formulera i internationella deklarationer? Och det är ju här som humanismen, tycker jag, är så tomhänt, att det är bara en överenskommelse. Rent faktiskt så är vi en biologisk livsform bland andra, vi har inget människovärde. Och då får man den här sortens uttalande som Torbjörn Tännsjö, som ska komma hit om någon vecka, där han i fallet med Downs syndrom säger, ja, minoriteter kommer och går. Och det är min utmaning till dig, Christer. Vad säger du till Torbjörn Tännsjös attityd? Ja, minoriteter kommer och går. Härligt, lite liv i publiken. Startar du? Ja, nu har jag inte hört Torbjörn Tännsjö säga detta, så att det är lite knepigt för mig att gå i polemik mot ett påstående som jag inte vet vad man har sagt. Och jag vet inte ens vad han menar med det. Det är säkert sant att minoriteter kommer och går, men jag tycker... Jag kan visa dig varför, ja, Stockholmspressen här. All right, okej. Okay. Och då är frågan vad han menar med det, därför att det kan väl vara sant i någon slags statistisk mening att minoriteter är olika stora under olika tider och så vidare. Men självklart ska alla människor behandlas lika och respekteras lika. Det är en fullständig självklarhet och fullständigt central tes i humanismen. Men jag vill säga först så här, för att knyta an till det andra du sa och din replik på det jag sa innan, att... Jag vet ju, Stefan, att du är en beläst och kunnig teolog, och jag tror därför också att du vet att mänskliga rättigheter har sitt ursprung i en mängd olika både kultursfärer och filosofiska tankesystem. Jag tvivlar inte på det en sekund, och du kan mycket mer om teologi än jag. Jag är ingen teolog av lätt insedda skäl, men jag vill ändå hävda att väldigt många människor som inte är teologiskt bildade tror att det är kristendomen som har gett oss de mänskliga rättigheterna. Alltså det finns en... I vår bildningstradition så finns det en överdriven tillskriven, kristendomen har tillskrivits en överdriven stor roll i det som vi tycker är gott och bra idag. Och det beror naturligtvis på att vi har vuxit upp i en kristen kultur, och därför så har vi väl möjligen varit lite enögda i vårt utbildningsväsende. Professor Ove Bring skulle inte hålla med dig om den centrala roll som du ändå verkar vilja ge kristendomen i modern tid för framväxten av mänskliga rättigheter, alltså FNs deklaration om mänskliga rättigheter. Men nu har vi inte den boken här, och vi ska inte diskutera detaljer, men jag vill ändå säga så här, att det jag hävdar är ändå att den kristna och andra religiösa, gudomliga gudsidéer har, hävdar jag, bromsat den moraliska tänkandets utveckling genom historien. Det har alltså varit en ständig konflikt mellan en moraliska tänkandets utveckling och ett antal religiösa dogmer som har satt stopp eller bromsat detta. Ett exempel var när katolska kyrkan sa nej till smittkoppsvaccinering av barn, därför att människan får inte ta kommandot över liv och död, det är bara Gud som får avgöra om barn ska leva eller dö. Eller när katolska kyrkan sa nej till bedövning vid förlossningar, när bedövningsmöjligheten uppstod, därför det står i Bibeln att kvinnan ska föda i smärta. Det här omprövade naturligtvis katolska kyrkan relativt snabbt, för det blev så starka reaktioner från människor, men initialt så motsatte man sig detta. Och för att gå till nutid, vi har fallet med Uganda som naturligtvis är extremt exempel ur kristet perspektiv, men icke desto mindre, kristna evangelikala lobbyister i Uganda försöker få igenom en dödsstraffslag mot homosexualitet. Och jag tror att detta förakt mot homosexuella hade möjligen funnits ändå utan religion. Det vet vi inte, det kan jag tänka mig. Men religionen förvärrar och förgiftar processen att ge homosexuella lika rättigheter i Uganda. Det vill jag påstå. Varsågod.
man tar en sån fråga, har kristen tro bromsat det moraliska tänkandet? Då är det igen så här skulle jag säga att krister, och det är en av min grundläggande kritik här, det är att man utifrån några exempel väljer att gå upp på en generell nivå och så uttala sig om helheten utifrån några delar. Och så gör man inte rättvisa åt situationen. Det var ju så jag började med min kritik av den jag tycker naiva religionskritiken som humanisterna och nyateisterna står för. Jag skulle säga samma sak här. Jag håller helt med dig om att det är en barnlek att leta upp exempel från kyrkans historia där kyrkan har varit med och stoppat en positiv utveckling. Jag är den första att beklaga det, att instämma i kritiken mot det. Och sen kan jag ju notera att en hel del av det där bromsandet, det stod ju inte bara kyrkan för, utan det var ju också en del av ett kulturmönster. Det var människor som inte var så överlåtna av kyrkan som delade samma kritik. Så man måste ju också ha en viss sorts förståelse för ett historiskt och kulturellt sammanhang, varför någonting sker. Ungefär som man försöker förstå i samband med franska revolutionen, hur kunde upplysningsfilosofer tänka på det sättet? Tja, det var en del av ett kulturmönster som en del upplysningsfilosofer, trots att de bröt med kulturmönstret på vissa områden, så bröt de inte med det på andra. Och den sortens förståelse, det handlar inte om att rättfärdiga det, men den sortens förståelse får man ju också försöka visa när man bedömer historiska skeenden. Men det finns ju också, skulle jag säga, en överväldigande, eller en väldigt stor, vi kan diskutera proportionerna, men det finns en väldigt stor mängd exempel där den kristna kyrkan har varit pådrivande för väldigt avgörande moraliska framsteg. Alltså, slaveriet försvann från Europa när kristendomen blev den dominerande religionen. Det var ju väldigt utbrett i romarriket och sen gradvis försvann det. Sen återkom det i samband med upptäckten av nya kontinenter och vår kultur, inklusive en mängd kristna, återupptog detta med slaveriet. Det avskaffades sen genom kristna, framförallt väldigt överlåtna kristna aktivisters arbete. Att man sa, det här stämmer ju inte. Alla människor är Guds avbild, oavsett hudfärg. Och man kan ge väldigt många exempel på hur det moraliska framsteget har varit kopplat till kristen tro. Alltså, tänk på sjukvården och omsorg, sjukvård och fattigvård i vår kultur. Ja, det har ju skett väldigt mycket utifrån en kristen motivering. Man såg evangelierna, Jesus som ständigt, jag menar, han hade öppna dörrar till de fina salongerna, till eliten. Han kunde ha levt ett ytterligt behagligt liv. Han valde inte att göra det. Han sträckte sig ut mot de fattiga, han rörde vid de sjuka. Han stötte inte bort dem som andra stötte bort. Ja, det har ju varit en motiverande kraft i en kristet präglad kultur. Och här skulle jag säga, jag jämför humanismen och kristen tro, så skulle jag säga, den sortens motiverande kraft att gå emot sin egen bekvämlighet, som den som är kristen och som besöker en gudstjänst, som utmanas varenda vecka, ser du hur Jesus levde? Att sätta sin egen bekvämlighet åt sidan för att hjälpa den som har fått det svårt. Och det är här som jag blir orolig om humanisterna skulle få dominera de kommande 2000 åren. Vad skulle det göra med vår kultur? Ja, det finns någon märklig föreställning om att humanism skulle så att säga förespråka själviskhet. Jag fattar inte det, om jag ska vara riktigt ärlig. Jag förstår inte den kopplingen överhuvudtaget. Det finns ingenting som talar för att människor skulle vara mer själviska för att han var humanister och inte trodde på Gud. Den internationella humaniströrelsen har en mängd olika biståndsprojekt och välgörenhetsprojekt runt om i världen. Naturligtvis inte i volym lika stora som kristna församlingar har, och det beror runt om i världen, eller katolska kyrkan. Och det beror ju naturligtvis på att ni är något fler än organiserade humanister i världen. Dock växer vi, Stefan. Det är ni med. Nej, skämt åsido. Seriöst, jag förstår inte vad det skulle vara för någon koppling mellan själviskhet och humanism. Alltså. Jag menar tvärtom, att som humanist tror vi inte att det finns ett liv efter detta där vi kommer att bestraffas eller belönas för våra handlingar, utan vi är faktiskt ansvariga här och nu för det liv vi lever här och nu, och vi är ansvariga för varandra och att skapa en bättre värld för varandra, och med hjälp av vårt förnuft, vårt intellekt, vår nyfikenhet och vår vetenskap ta fram möjligheter
för renare vatten, vattenrening, mediciner mot epidemier, minska mödradödligheten i världen och så vidare och så vidare, med hjälp av vår nyfikenhet och vårt vetenskapliga sökande. Visste ni att 5 miljoner människor i världen dör varje år i sviten av de tre stora epidemierna, HIV, scharlakansfeber och malaria, tror jag det är. 7 miljoner dör på grund av alltså mödradödlighetsproblem. Ändå går det 300 gånger så mycket pengar i världen till att bekämpa epidemierna än det gör till att minska mödradödligheten. Och vad beror det på? Ja, det beror antagligen på två saker. För det första att det är män som sitter på pengarna. Och de kan inte, åtminstone direkt inte, drabbas av mödradödlighet. För det andra beror det på att kvinnors reproduktiva hälsa och sexualitet är så svårt stigmatiserad av religiösa föreställningar. Så det är oerhört svårt att gå in och arbeta med de här sakerna. På sjukstugor i Afrika så förvägras kondomer får inte användas trots att de kan användas livräddande. En professor i internationell hälsa berättade för mig att kvinnor som kommer in med svåra inre blödningar efter en illegal abort, som de dör inom några timmar om man inte stoppar blödningarna internt i kroppen. Det kan man göra med en kondom genom att den förs in i underlivet och fylls med vatten. Och då stoppar man blödningarna och så kan man transportera kvinnan till en operationssal som ofta ligger flera timmar bort. Men i de här sjukstugorna säger man nej, det får ni inte göra här, för vi får inte ha kondomer på det här sjukhuset. Det kommer att förstöra vårt rykte. Så kvinnor dör faktiskt på grund av detta kondomförbud när de inte ens är tänkt att använda till det som de är tänkt att användas till. Det är naturligtvis djupt upprörande. Du får gärna förklara den här kopplingen till mellan humanism och själviskhet, för jag förstår den inte. Tack. Tack för den möjligheten, och det är väldigt viktigt för mig att säga att jag hävdar absolut inte att humanister är mer själviska. Och det var inte det jag sa, inte dugg. Det är nämligen så här att vi människor är precis samma skrot och korn, och kristna är precis lika kapabla till godhet och lika kapabla till själviskhet som alla andra människor, oavsett religion och livsåskådning. Vi är samma sort. Så det går inte att göra någon skillnad på människor. Och varje försök att göra det är fel och moraliskt förkastligt. Vi är samma sort. Men det som var min poäng, det är att en livsåskådning talar till människor på olika sätt. Det som är en stark betoning i humanismen, och nu försöker jag ge en saklig beskrivning, det är individualismen, individens liv och självförverkligande. Jag tycker själv också det är en viktig sak förstås, med individ, och i kristen tro är individen viktig och självförverkligande är viktigt. Men jag skulle säga att det har en större plats i humanismen än i kristen tro, eller snarare, det balanseras inte på samma starka sätt av en del andra faktorer som det balanseras, skulle jag säga, i den kristna tron, av mitt ansvar mot andra människor, och att det ansvaret ytterst sett också blir ett ansvar inför Gud, så att jag inte bara kan ha det som en abstrakt teori, utan där jag ständigt måste utmanas. Och om man besöker en kristen gudstjänst så utmanas man just av detta, att en dag ska du redovisa ditt liv inför Gud, och du är skapad här för att själv leva ett liv, men också för att bry dig om andra. I vilken mening har du brytt dig om andra? Och då skulle jag säga att utmaningen mot vår gemensamma själviskhet, för den är precis likadan, själviskheten, men så är utmaningen är annorlunda i de här två livsåskådningarna. Och det var det som jag ville komma åt. Om du ser Jesus som det stora exemplet, han väljer att leva ett osjälviskt liv, att offra sig själv för andra. Det är då det stora exemplet, att lägga ner ditt eget självförverkligande ifall det kan leda till liv för andra människor. Tror du verkligen på det? Alltså, det är klart, jag är kristen, så det är klart att jag tror på det. Annars hade jag inte varit kristen. Och den sortens motivbild saknas, skulle jag säga då, inom humanismen. Och det var helt enkelt det som jag ville komma åt. Ja,
Då förstår jag lite bättre, men jag håller inte med. Jag ska förklara varför. Alltså, först vill jag skicka in en brasklapp till det vi talade om tidigare när jag sa att religion har bromsat det moraliska tänkandets utveckling. Jag menar givetvis inte att religion har bromsat alla moraliska, så att säga, utvecklingsprocesser, utan självklart har religionen också bidragit till en del moraliska utvecklingsprocesser. Men vad jag menar är att den totala moraliska utvecklingen har bromsats, menar jag. Det räcker ju, så att säga, att någon moralisk del bromsats för att helheten ska bromsas. Men okej, jag ville bara göra detta för förtydligandet, för jag vill inte bli misstolkad. Det är naturligtvis riktigt att humanismen inte motiverar i kraft av fördömelse eller belöning från en gud. Det är riktigt. Men jag är väldigt tveksam till om jag tycker det är moraliskt av en människa att agera, även om hon agerar gott, om hon gör det på grund av gudsfruktan. Alltså, moraliskt agerande måste väl rimligen definieras så som att man utifrån en egen prövning, så att säga, agerar gott. Om jag bara agerar gott för att jag är rädd för Guds straff, även om konsekvensen blir god, så tycker jag nog inte att jag är en moraliskt god människa, utan då är jag ju en marionettdocka som agerar på grund av min rädsla. Jag inser naturligtvis att en modern kristen person inte går runt och är rädd för Guds straff, utan jag försöker bara förtydliga med liksom grova penseldrag vad jag menar i skillnaden. Alltså, humanismen ser ju människan som en myndig varelse, en förnuftskapabel varelse och en moraliskt kapabel varelse. Och i detta ligger ju ett ansvar. Att vi har en moralisk förmåga, vi tror att godhet kommer inifrån och inte uppifrån, det medför också ett ansvar. Och jag tror det är viktigt att komma ihåg att humanism och ateism är inte samma sak. Ateism är ingen livsåskådning överhuvudtaget. Ateism betyder bara att man tror att Gud inte existerar. Det är alltså en ganska trivial uppfattning i sig. Det är inte konstigare än att man tror att snömannen inte existerar eller något annat, vad som helst. Däremot, humanismen har ju dels då den filosofiska dimensionen, alltså en naturalistisk värld som man, så att säga, bedömer som den rimligaste verklighetsbeskrivningen. Men den har ju också en moralisk, en normativ dimension med ett antal moraliska ställningstaganden och värderingar som utgår från att människan är en egen förnuftskapabel och moraliskt kapabel varelse. Och detta, Stefan, leder icke till själviskhet, utan tvärtom. Ja, tack. Vi börjar med att göra ett par kommentarer kring några frågor som tappat längs vägen och blir så in debatt. Jag är helt enig med dig i fördömandet av detta att man låter kvinnor dö för att man inte kan tänka sig att ha kondom på sjukhuset. Och det skulle ju också, som sagt, jag är inte katolik och har inget behov att försvara katolska kyrkan. Men det skulle ju också den katolska kyrkan säga, att det konkreta uttrycket på det sjukhuset är alldeles felaktigt. Självklart ska man rädda kvinnors liv. Och ur katolsk synvinkel är det ju inte själva gummibiten som kondom som spelar någon roll. Så det är ju enkelt för oss att vara fullständigt eniga i det. Och det är ju likadant att avskyning för alla de kvinnor som skadas i illegala aborter. Men man måste ju också då man måste också se till situationen. Det är ju inte abortmotståndare som skadar eller som utför illegala aborter och skadar kvinnor. Alltså, det är ju faktiskt folk som är för abort. Om man är abortkritiker så följer det ju att man förstås vill rädda liv. Man vill göra det man kan för att rädda kvinnans liv, men man vill också förhålla sig till det nya liv som har blivit till i kvinnan. Så frågan är ju en aning mer komplicerad. Det är inte abortmotståndare som utför illegala aborter. När det gäller frågan om själviskhet så jag gläder mig åt att humaniströrelsen är igång med olika former av filantropi och hjälpverksamhet. Och här ska ju vi människor, oavsett religion och livsåskådning, ställa oss tillsammans förstås. Mm. Och hjälpa de fattiga, hjälpa de sjuka,
försöka skapa ett bättre liv där det är möjligt. Så jag menar, då kan jag bara säga välkommen in i kampen. Därför det här har ju kristen mission sysslat med i 2000 år. Om ni följer den kristna missionens historia så har man ju förstås predikat det kristna budskapet. Men man har också alltid byggt sjukhus, man har byggt skolor, man har hjälpt de fattiga. Självklart har det inte varit utan problem. Det går alltid att peka på missförhållanden. Men den generella bilden är ju att kristna har sträckt sig ut mot människor som har det svårt. Och har gjort det motiverade av den kristna tron. Nå, är den sortens engagemang i grunden moraliskt sett ett ytligt engagemang därför att det motiveras av rädsla för Gud? Ja, då är det ju så att om du studerar Bibeln så är den ju mer sofistikerad än du kanske föreställer dig om du inte har läst den på ett tag. Den är ju nämligen mycket medveten om det här. Och självklart så kallar Gud människan till kärlek, men ser ju om människan agerar utifrån fruktan istället för kärlek. Och därför utmanas ju den sortens yttre skala, alltså jag försöker göra gott, inte därför att jag i verkligheten är driven av omsorg om människan, utan av fruktan för att Gud skulle ha en synpunkt på mig. Alltså undermineras den positionen av de bibliska texterna själv. Ni anar inte hur mycket det är i Bibeln som talar om människans hjärta, insidan, och att det är det som Gud tittar efter. Och det kan jag säga, det är en utmaning när man är kristen. Ja, låt mig ta ett egenupplevt exempel. Jag var i Sydafrika i Kapstaden för ett par år sedan och träffade bland annat ett par som drev ett hem för barn till HIV-sjuka föräldrar, och där de flesta barnen också var HIV-positiva. De gjorde ett fantastiskt arbete. De var kristna, de var frireligiösa. De sade sig vara motiverade av sin tro att göra det här. Och jag tar av mig hatten 100% för detta. Det är helt fantastiskt. Men det är också så att kristendomen i någon mening orsakade att fler av de här barnen var HIV-positiva än de hade behövt vara annars. Jag ska förklara varför. Det är nämligen så att idag kan man ge bromsmediciner till en gravid kvinna under graviditeten så att hennes barn inte blir sjukt, alltså inte HIV-positivt. Det förutsätter att hon vågar berätta att hon är gravid så fort det går att mäta det, så att säga. Och ger man då bromsmediciner så blir barnet friskt. De här kvinnorna, ofta uppvuxna i kåkstäder, om de var ensamstående så vågade de inte berätta att de var gravida först det var för sent. På grund av att det var så stigmatiserat, på grund av då förstås den kristna moralens syn på gravida ensamstående kvinnor. Och det här är så att säga i sitt lilla mikrokosmos, tycker jag, ett så bra exempel på när kristendomen både medför goda och dåliga konsekvenser. Det här paret som driver det här hemmet är kristna och gör det här i kraft av sin tro. Och dessutom då att de här kvinnorna faktiskt, deras barn kommer inte att bli gamla på grund av kristen tro. Det här belyser ju just det här grundproblemet som jag försöker tala om, att religiösa föreställningar begränsar människor runt om i världen mycket, mycket mer än vad vi naturligtvis råkar ut för i ett land som Sverige, som ju är så pass sekulärt och där den svenska kyrkan egentligen är genomsyrad av sekulär humanism och det svenska samhället. Men så ser det inte ut i resten av världen. Ett aktuellt exempel från svensk politik just nu. Ja, det inser jag att jag spar det till nästa replik. Tack! Jag ser precis din poäng och skulle kunna ge många egna exempel på den dubbelheten. Och jag bara sörjer av att det är på det sättet. Det är fullständigt oförsvarbart att man stigmatiserar frågan om sexualitet så att det får, i det här fallet, den sortens konsekvenser. Jag kan bara beklaga det. Det finns ingenting i kristen tro som motiverar det. Tvärtom så är ärlighet en absolut nyckelpunkt. Evangelierna, när man läser Jesus, så är det så här att han har ju inga problem med människor som har handlat fel. Det som evangelierna kallar för syndare.
de trivs alldeles utmärkt hos honom. Det han inte gillar, det är hycklare. Alltså, när man inte säger hur det är för egen del, eller skapar den sortens miljö där sanning och ärlighet inte kan frodas. Och det finns alldeles för många exempel där den kristna församlingen har varit på det sättet. Och det är bara att beklaga. Nu kan man ju säga att det där är ju inte ett specifikt kristet dilemma. Alltså, det verkar vara en del av det mänskliga dilemmat att vi blir hycklare, vi spelar teater, vi döljer saker, vi blir rädda, det finns förväntningar, det finns skamkänsla, det finns allt möjligt. Så det är inget specifikt för kristen tro. Dessvärre finns det också i kristna miljöer. Och det tror jag beror på att man inte har lyft fram Guds nåd och kärlek, som gör att det inte är farligt att bli exponerad. Och det borde vara grundhållningen i en kristen gemenskap, att man alltid kan säga hur det är. Stigmatisering borde vara uteslutet i en kristen miljö. Jesus sysslade inte med det. Du sa i en tidigare replik att vi behöver ju jobba med problemen i världen, med nyfikenhet, och ta oss an att försöka förbättra den här världen. Där är vi 100% eniga. Det här finns väldigt starkt i den kristna tron, att vi har ett ansvar för varandra, ansvar för Guds värld, och att vi därför, utifrån de egenskaper Gud har gett oss, där förnuftet är ett oerhört viktigt redskap, och där vår moraliska förmåga att förstå vad som är rätt och fel, och vår möjlighet att känna empati och visa barmhärtighet, vi ska utifrån de egenskaper som Gud har gett oss göra det här till en bättre värld. Och därför är det alldeles förfärligt med de exempel där kristna väljer att gå en annan väg. Då tycker jag att de motsäger den tron som de bekänner. Och så kommer det förstås vara i stora livsåskådningar. Men efterhand som humanismen växer så kommer ni också få fler sådana exempel. Alltså av människor som å ena sidan har en yttre tillhörighet till humanismen och å andra sidan agerar på ett sätt som de flesta av er som är humanister skulle säga, ja men det där bryter ju mot grundläggande förhållningssätt hos en humanist. Ja, och då får man ju försöka hantera det. Men det ligger i vår mänskliga trasighet att så blir det. Varsågod. Ja, tack. Jag inser att vi börjar gå mot någon slags tidsslut. Men jag vill säga, låt mig bli lite konkret på ett par punkter. Ta några konkreta och stora exempel på där jag tror att religionen faktiskt ställer till problem för oss alla i världen. Jag tänker på USA som är i alla fall fortfarande världens mäktigaste land, även om det verkar gå lite utför. Nästan hälften av den amerikanska befolkningen förnekar evolutionen, är kreationister, tror att människan började med Adam och Eva och att Darwins teorier är fullständigt påhittade. Ja, det tror de nog att Freud är också. Och där har de ju själv rätt, men okej. Dessutom, finns det en mycket stark och ekonomiskt stark kristen fundamentalistisk rörelse som förnekar alla miljöproblem. Eller rättare sagt, de förnekar nog inte att vi har problem, men de säger vi behöver inte göra någonting åt det, för det fixar ju Jesus när han återvänder. Det finns ingen anledning att ta itu med miljöproblemen, för att när Jesus kommer så har han ju den kraft som behövs för att ställa saker och ting till rätta. Och det här menar jag är ett reellt hot mot hela vår värld. Alltså den vetenskapsfientlighet eller vetenskapsskepticism, som jag ska använda ett mildare uttryck, som frodas i mer fundamentalistiska religiösa kretsar. Alltså jag är den första att säga att detta gäller naturligtvis inte alla religiösa. Jag känner många religiösa som är lika positiva till vetenskap som jag. Men jag hävdar att det finns sådana, och i USA finns det ganska många, det tror jag att Stefan kommer att hålla med om faktiskt. Men det konkreta jag påstår är att det här är ett reellt problem för alla oss andra, och de själva naturligtvis också, på jorden, som har vetenskap, som behöver lita till vetenskaplig utveckling för att klara ett antal problem som vi står inför gemensamt på den här planeten. Där menar jag att religionen faktiskt har en negativ roll i världen idag. Mm.
Får jag avbryta där då med en ordningsfråga? Vi har hållit på i en timme ungefär nu. Ska vi säga att vi tar ett replikskifte till och någon slags avslutningsanförande efter det? Sedan efter det så blir det frågor från publiken också. Omröstning först. Ja, just det. Ja, varsågod Stefan. Christer och jag är ungefär lika vetenskapspositiva. Som kristen tycker jag det finns alldeles extra anledningar att vara positiva till vetenskap. Det är en del av det uppdrag som Gud har gett människor enligt kristen tro. Vi ska lägga världen under oss och lära oss att förstå den, härska över den, råda över den, bruka den och bevara den. Just nu citerar jag Första Mosebok om ni undrar. Så om du tittar också på den naturvetenskapliga, naturvetenskapens framväxt i västerlandet, så sker det ju bland gudstroende under 14, 15, 16, 1700-talet. Så är det ju naturvetenskapen teologiskt motiverad. Att det är därför att detta är en skapelse av Gud som man studerar. Så kristna har all anledning att vara vetenskapspositiva. Sen finns det då en del som inte är det, och jag delar Kristus kritik av det. Samtidigt så tycker jag att man kan inte vara så här slarvig så att man bara talar om att de procenten som förnekar evolution och är kreationister. Därför att man undersöker det där så är frågeställningen mycket, mycket mer komplex. Man är inte kreationister i den gängse definitionen av det. Alltså att man tror att jorden är 10 000 år gammal och skapad genom en direkt skapelse. Det är ju definitionen av kreationism. Det som en väldigt stor del här är skeptiska till, det är inte själva tanken på utveckling, utan det är tanken att det skulle vara en slumpmässig utveckling. Alltså att den inte skulle vara uttänkt och planerad av Gud. För det är ju självklart, om man är gudstroende så är man övertygad om att livet, hur det nu än har kommit till, är uttänkt och planerat av Gud. Och har det kommit till genom en oerhört lång utveckling, så är den förstås uttänkt och planerad av Gud och är inte slumpmässig. Så att det man är väldigt många av dem i den statistiken är tveksamma till, det är naturalistisk evolution, inte själva tanken på evolution. Så ska vi ha en saklig debatt här, så måste vi göra ett antal distinktioner och inte klumpa ihop saker på det sättet. Men sen är jag helt enig om alltså vetenskapsfientlighet, det behöver motarbetas på alla håll. På samma sätt som en naiv scientism, där man får för sig att vetenskapen svarar på de moraliska och de livsåskådningsmässiga frågorna. Det måste ju motarbetas. Sam Harris bok, som ju nyligen har kommit på svenska, eller hur, är ju ett genant exempel, tycker jag, på hur man går åt andra hållet och tänker sig att vi skulle kunna ge en form av vetenskapliga svar på icke-vetenskapliga frågor. Så här finns flera olika fronter som vi behöver liksom hålla klara om vi ska kunna ha ett sunt förhållningssätt till vetenskap. Då har jag sista korta repliken nu, va? Och sen har vi avslutningsanföranden. Ja, bestämmer. Om jag förstår rätt. Ja, just det. Det är roligt att faktiskt få rätta Stefan i en teologisk fråga här. Men det här med kreationistdefinitionerna är inte riktigt så som du beskriver. I USA skiljer man på Young Earth Creationists, som säger just att jorden är 10 000 år gammal, och Old Earth Creationists, som menar att jorden kan vara miljoner år gammal men människan skapades för 6 000 år sedan. Men du har naturligtvis rätt ändå i att det finns väldigt... Nej, det är inte definitionen på Old Earth Creationism. Okej, berätta, vad är den då? Berätta den. De har inga problem med en äldre datering av människan. Okay. Om du läser Hugh Ross, som är en av de ledande företrädarna, så daterar han den moderna människan till 40 000 år, och det är andra som daterar den moderna människan till 70 eller 90 eller till 100 000 år. Så där i dateringsfrågan av människan är ingen stridsfråga. Det är en strikt naturvetenskaplig fråga. Det bygger inte på någon bibeltolkning eller så. Men 100 000 år är ju en extremt ung människa jämfört med vad evolutionsbiologerna säger, så att... Okej, okay. Men det är bra, du rättade mig tillbaks lite. Det tar jag emot tacksamt, och jag har lärt mig någonting nytt om det. Snart är jag teolog, om jag har många såna här debatter. Nej, skämt åsido. Troende snart. Nu ska vi se vad jag skulle säga. Jo, jag skulle säga så här att jag tycker ändå att man måste
se problemet med när religiösa föreställningar kommer i vägen för vetenskapliga framsteg. Och det finns naturligtvis massa exempel i historien, vi behöver inte uppehålla oss vid dem, Galilei Galilei och såna här saker. Men i vår moderna tid så är miljöförstöringsfrågan ett sådant exempel, evolutionsteorin är ett annat exempel. Stamcellsforskning är ett tredje exempel där religiösa företrädare motarbetar embryonal stamcellsforskning. Vilket naturligtvis innebär konkret att de forskningsresultaten som stamcellsforskningen ger oss och kommer att ge oss kommer att försenas och fördröjas på grund av det religiösa motståndet. Och det är faktiskt på det viset att om stamcellsforskningen kommer att ge oss botemedel mot vissa sjukdomar som idag är obotliga, vilket forskarna tror, så är det så att det kommer att kosta människoliv om de botemedlen blir försenade på grund av religiösa föreställningar. Det är ju så att säga ett faktum. Det dör 200 människor om året i Sverige av ALS. Om stamcellsforskningen kan bota det någon gång i framtiden och om det försenas 5 år på grund av religiöst motstånd, ja då dör 1000 människor helt i onödan i Sverige. Så det är enkel matematik. Och det här menar jag är ett grundproblem. Sen en kort kommentar som du möjligen vill fånga upp i ditt slutanförande då. Det är att du frågar om den moraliska existensens väsen. Och det här är ju jättekomplicerat, men jag vill påstå att även du som troende har problem med det. Redan Platon påtalade att det kan, antingen så är det så att det som är moraliskt gott är gott för att Gud påbjuder det. Eller också påbjuder Gud det för att det är gott. Alltså antingen är moralen sådan att Gud kan säga vad som helst att det är gott. Att det är att döda oskyldiga barn är moraliskt gott. Det känner vi inte verkar vara en rimlig hypotes. Däremot kan Gud möjligen vara budbärare av vad som är gott. Men då är ju moralen oberoende av Gud. Och det som är gott vore gott även om Gud inte existerar. Detta dilemma, detta teologiska dilemma, Stefan, har ju även ni att brottas med. Så det är inte bara vi humanister som brottas med den filosofiska frågan om moralens existens. Vill du svara på det specifikt eller vill du gå till slutanförandet? Jag kan få ge en kort svar på det. Det är en klassisk frågeställning om Gud vill det goda för att det är gott. Eller om det goda är gott för att Gud vill det. I klassisk kristen teologi så är ju svaret att Guds väsen är godhet. Och hans vilja är ett uttryck för hans väsen. Och därför vill han bara det som är samklang med vem han är. Och det innebär att det goda är inte alls godtyckligt. Gud kan inte vilja vad som helst. Han är konsekvent mot sig själv. Och samtidigt finns det ingenting som är över Gud. Gud är förstås det högsta goda. Så att Platons gamla problem finns faktiskt inte i kristen teologi om du definierar Guds väsen som godhet och Guds vilja som ett uttryck för Guds väsen. Och sen om jag ska ha en slutreplik här så vill jag säga, när det gäller stamcellsforskning, kom igen Christer, du vet att kristna är inte mot stamcellsforskning. Va? Embryonal stamcellsforskning. Ja just det, så en form det där, man använder befruktade ägg. Mm. Men man är inte mot stamcellsforskning. Och de mest lovande experimenten som har gjorts är ju inte på den sortens stamceller, utan på vad det nu heter, adulta stamceller eller så. Så att kristen tro är ju inte mot stamcellsforskning. Däremot om man tar människovärdet på fullt allvar så måste man ju vara väldigt noggrann med att definiera vad är en människa och vad får man lov att göra med det som är en människa. Så det här är en människovärdesfråga. I min slutreplik så vill jag gå tillbaka till frågan om moralens grundläggning. Richard Dawkins, en av era hjältar om jag får säga så, han skriver i sin bok River Out of Eden, att ytterst sett så är människan styrd av DNA. Och han säger, DNA just is, and we dance to its music. Och som jag förstår en ateistisk och humanistisk position av människan, så blir det yttersta svaret om människan vi är styrda av DNA, vi dansar till dess musik. Vilket undergräver ytterst sett hela den här diskussionen som vi har haft ikväll om jätteviktiga moraliska frågor om hur vi ska agera för att göra det goda, hjälpa den svage, visa kärlek. Om det ytterst sett är så att alla av oss, den som gör gott och den som gör ont, we just dance to the music av vår egen DNA. Det tömmer ju den här diskussionen på värde och verklighet.
Och det här är en av huvudpunkterna till varför jag är kristen. Jag tycker inte ett sånt perspektiv gör rättvisa åt det jag vet om mig själv, det jag vet om andra människor. Vi är mer än DNA-kedjorna i vår kropp. Vi har en höghet och en värdighet som gör att frihet och kärlek och moral och godhet inte bara är resultatet av DNA som dansar. Det finns en dimension till. För egen del så är jag övertygad om att både sanning och hopp finns i det kristna evangeliet. Evangelium betyder goda nyheter. Vi har diskuterat om religion är bra eller dåligt för världen. Och jag har intagit en, tycker jag själv, då, en nyanserad position att vi måste titta i varje enskilt fall. Det finns väldigt mycket som är dåligt, finns annat som är bra. Min yttersta övertygelse är att i de goda nyheterna om Jesus Kristus så finns det en sanning och ett hopp som är livsviktigt för oss som människor. Tack. Ja, då ska jag bara ta ett par korta kommentarer på det här. Det är naturligtvis helt riktigt att det är embryonal stamcellsforskning vi talar om, men jag vill påstå att det är också den forskningen som är mest potent, så att säga, därför att de stamcellerna är pluripotenta. De har alltså kapaciteten att bli vad som helst i större utsträckning än adulta stamceller. Naturligtvis finns det nu forskning som tyder på att adulta kan användas till en hel del saker i alla fall, och det är naturligtvis jättebra, men jag menar att det beror enbart på religiösa föreställningar att man är kritisk mot embryonal stamcellsforskning, och jag menar att det har inte med människovärde att göra, men jag inser att det är en annan debatt. Sen en kort replik också till Guds väsen är gott, är godhet, sa du. Jag menar nog fortfarande att du inte kommer undan problematiken här, därför att om man säger att Guds väsen är gott, då har man ju fortfarande, så att säga, bedömt Guds väsen utifrån någon slags moralisk standard och sagt att Guds väsen är gott. Alltså måste det finnas någonting att mäta Gud mot, och vi drar slutsatsen att Guds väsen är gott. Då är moralen och det goda oberoende av Gud. Annars kan du inte säga att Guds väsen är gott, då kan du bara säga att Guds väsen är Guds väsen, vilket så att säga blir en truism. Men jag släpper den frågan nu och vill då använda resten av tiden bara till en liten reflektion. Jag var för 2-3 veckor sedan på den internationella humaniströrelsens världskonferens. Det var i Oslo. Den hålls var tredje år, förra gången i Washington och dessförinnan i Paris, men nu var den i Oslo. Naturligtvis väldigt speciellt med tanke på vad som hände där. Vi var i en kongressbyggnad som delvis var skadad av bomben och avstängd. Och många av dem som var där från norska humaniströrelsen var ju berörda, personligt berörda mer eller mindre på olika sätt av det som har hänt. Dessutom var det ju så att den här norska massmördarens politiska manifest pekade ut humaniströrelsen som en av huvudfienderna. Vi står på likvideringslistan hos den här norska galningen, därför att vi står för en sekulär värld och för ett kosmopolitiskt samhälle där alla människor ska vara välkomna oavsett vilken tro eller livsåskådning de har. Och det var precis det han hatade mest av allt. I den kontexten, i den miljön, så var det förstås en stark upplevelse att träffa över 500 delegater från humaniströrelser i över 50 länder som alla arbetar med väldigt väsensskilda problem. I Indien mycket vidskepelseproblematik, mycket vad man för, eller vad man brukar kalla för primitiv naturreligion, alltså så kallade gudsmän som påstår sig ha magiska krafter och så vidare. Medan de afrikanska delegaterna, inte minst från Uganda, jobbade med just problemet med hur homosexuella behandlas i kraft av religiösa argument och misshandlas och dödas. Ugandiska tidningar publicerar bilder och adresser på homosexuella och talar om var de bor och uppmanar människor att göra upp med denna smitta som sprids i Uganda, som de säger. Det gick en dokumentär på TV för ett par veckor sedan om just detta, och det var väldigt, väldigt obehagligt, där alltså ugandiska pastorer i kristna evangelikala kyrkor sa saker om homosexuella som jag inte trodde de skulle göra framför en kamera, men det gjorde de. Andra delegater jobbade med kvinnorättsfrågor inom den humanistiska verksamheten i Polen, i Ryssland. Amerikanska humaniströrelsen var där, och jag arbetade ju förstås i USA mycket med
alltså som en slags motkraft till den kristna högern i USA. Muslimska delegater eller delegater från muslimska länder var det inga så vitt jag vet, för att det är förstås livsfarligt att vara öppen humanist i ett islamistiskt land i alla fall. Och temat för konferensen var humanism och fred, humanism and peace. Och många föredragen handlade just om på vilket sätt kan en humanistisk livsåskådning bidra till en fredsutveckling. Och det var ju så tydligt att en stor del av världens konflikter förvärras av religiösa föreställningar. Jag skulle inte påstå att de är orsakade av religion, men jag påstår att de förvärras av religiösa föreställningar. Israel-Palestina-konflikten, andra konflikter där religionen blir en tändvätska som försvårar fredliga lösningar och som förvärrar hatet mellan människor, eftersom religioner tyvärr ofta har exklusiva sanningsanspråk. Vår religion är den enda rätta vägen och andra är otrogna. Därför tror jag, summa summarum, att världen vore bättre utan religion. Men jag tror inte och menar inte att religion orsakar bara elände. Tvärtom, jag har sett många exempel på där religiös tro, religiös personlig tro kan vara en väldigt stark kraft på individnivå. Men samhället och lagstiftningen ska inte styras av religion. Och det är humanismens vision om ett gott samhälle, ett sekulärt samhälle. Tack! Mycket, och i den här frågan gäller väl nu för bägge debattörerna. Vi ska fortsätta med frågor från publiken, men som sagt, vi tänkte göra den här lilla lekfulla omröstningen en gång till nu. Så att ni har kvar era gröna kort, och om jag nu ställer frågan i samma ordning som förra gången, så är det alltså att de som fortfarande tror att världen skulle vara bättre utan religioner kan räcka upp sitt gröna kort nu. Jag behöver nog hjälp av någon rösträknare här. Alltså, Sören, skulle du kunna räkna på den sidan? Irene, kan du räkna på den tillsammans 55 då. Då får jag be de som tror att världen är bättre med religioner att räcka upp sina gröna kort. Kan ni räkna igen? Så att första gången som vi gjorde den här omröstningen då, så fick vi 51 mot 36 i förmån till de som tror att världen är bättre utan religioner, och den här gången blev det då 55 mot 36. Så att det är fyra stycken som har bestämt sig under debattens gång att världen är bättre utan religioner. Som sagt, jag ska om ta med en nypa salt. Låt oss bara analysera detta, för det är intressant. Alltså, de som tyckte att världen vore bättre med religion, där var det ingen förändring. Är det korrekt uppfattat? Det var 36 i bägge fall. Okej, okay. Men det är några som inte tog ställning då, som har tagit ställning. Men två gick. Okay. Som sagt, this is not rocket science. Nu tar vi frågor från publiken, och då måste ni använda den här mikrofonen. Om det finns någon kanske som kan hjälpa till. Maria, vill du hjälpa till med att kanske skicka den till den som har frågat? Jag ställer den första frågan, är väldigt kort. Ja, det får du göra. Ja. Vad menar du med nyateism? Det har du sagt flera gånger. Vad jag menar med nyateism? Jag har ingen egen definition. Det har ju varit ett allmänt begrepp de senaste åren. Och det man tänker på är ju
de idéer som företräds av Richard Dawkins och Christopher Hitchens och Sam Harris och Daniel Dennett. På internationellt plan så är det ju de fyra gestalterna och deras publikationer och de idéer som de driver som i den allmänna debatten går under namnet nyateisterna. Ateist, precis som Christer sa, att egentligen bara frånvaron av att tro att Gud existerar. Så, ja, vem ska... Ellis. Tryck på den knappen. Den är redan på. Jaha, den är på. Ja, du är mycket duktig debattör och... Ja, fick många poäng, men vad jag inte förstår hela tiden, du hänvisar till en liten kristna tron. Men det är din tolkning av den kristna tron. Det finns alla möjliga schakteringar inom kristendomen, även om vi lämnar katolikerna utanför. Varför är din tolkning den rätta? Så, så är det ju för oss människor att vi måste tolka vår värld. Ni som är humanister gör er tolkning av humanismens idéer. Det finns ingen väg runt det, att man måste själv ta ställning. Och självklart är det som jag företräder i bred mening är det kristentro, därför att det överensstämmer med klassisk kristendom, med det som majoriteten av människor som har bekänt sig som kristna genom historien står för. Så jag kan nog säga att mina uppfattningar ligger i allmän ordalag i överensstämmelse med det som historiskt har uppfattats som kristen tro. Men självklart finns det ett personligt och subjektivt tolkningselement. Det finns det för var och en, man kan inte komma undan det. Och det är ju inget problem. Det viktiga är ju att man arbetar med sin egen tolkning av världen så att den ligger i så väl överensstämmelse med fakta, med rationalitet, med kunskap som möjligt. Och jag är ju, precis som Christer, då, väldigt skeptisk och kritisk mot den postmoderna attityden där man så att säga, stannar med det, men det är min tolkning, och inte är villig att låta den utmanas och korrigeras av fakta eller kunskap eller ny information. Så här måste man ju leva i en balansgång mellan, å ena sidan, det finns alltid ett subjektivt drag, ingen kan komma ur sig själv, man är ett subjekt. Å andra sidan så måste man ju vara villig att låta sig påverkas och förändras. Och det viktiga ytterst sett är ju inte vad jag tycker eller känner, utan det måste ju vara, hur är det? Jag vill inte tro på Gud om Gud inte finns. Jag vill inte följa Jesus om Jesus inte har uppstått. Jag menar, då finns det ingen att följa. Och alltså är sanningsfrågorna, fakticitetsfrågorna, blir ju ytterst sett avgörande. Så varför är jag kristen? Ja, för att jag har blivit övertygad om att Gud finns. Och jag har blivit övertygad om att Gud uppväckte Jesus, att han är därför en levande verklighet, en person man kan få kontakt med. Det är svårt för mig att se vilka som räcker upp händerna, men längst bak där är det många. Ja, det är många. Jag vet inte, vem var först? Hallå, hej, Peter heter jag. Jag har en fråga till Christer. Du var inne lite grann på amerikanska högern och problemet med miljö och sånt där när det gäller just att man låser kapital. Och jag och många med mig känner ju kanske att just kapitalismen och den här girigheten som uppstår när det bildas för mycket kapital är en väldigt stor del av världens problem. Det kan man ju se även i diktaturer, just att girigheten driver människor till att vilja styra oavsett om det är pengar inblandat eller i andra världen. Ser du att någonstans religionen bidrar till det här, eller är den neutral i och med att du tog upp just det här med amerikanska högern? Eller kan man se det någonstans att det här är ett generellt människodrag och det påverkar inte världen just ur religionssynpunkt? Ja, alltså... Det jag talade om var den amerikanska kristna högern, och det är viktigt att säga att det finns ju en amerikansk kristen vänster också, eller vad vi med svenska mått skulle säga en mer liberal kristendom i USA också. Men så vitt jag vet, jag läste någon artikel ganska nyligen, så rent statistiskt verkar det vara så att den försvagas medan den kristna högern stärks i USA, så att i någon mening
så går det ur mitt perspektiv åt fel håll, därför att en mer liberal kristendom är ju mindre problematisk ur mitt perspektiv än den kristna högern, som också är mycket mer fundamentalistisk. Det är där kreationisterna finns och det är där miljöförnekarna finns. Jag kan nog inte säga att jag har någon tydlig uppfattning om det här med kapitallåsning som du talar om. Jag behärskar inte det området, så jag kan inte se att religion skulle ha någon direkt koppling till det, ärligt talat. Nej. Om man vänder på och tittar på diktaturfrågan då, alltså Kina exempelvis, där är ju också en väldigt stark styrning, och det finns ju någon form av girighet också inbyggt i det här, och där finns det ju överhuvudtaget inte den här religiösa bakgrunden, utan här är ju andra värden, och jag menar, där är ju extremt många människor som far illa på grund av girighet. Och man ser då totalt sett, för vi pratade ju från början, så var det inne på det här med balansräkningen. Kan man då i det här fallet säga att om girigheten är en av världens absolut största problem, kan man då verkligen se att balansräkningen väger åt en eller andra hållet ur ditt perspektiv? Ja, så det jag talade om var ju vad kommer gott och ont ur religioner, och det är där jag tror att det slutar på minus, även om jag vet att det kommer en del gott ur religioner också. Girighet är naturligtvis också ett jätteproblem i många fall. Även om jag tror att, så att säga, tillväxt i någon mening är nödvändig, därför att om du ska ske någon medicinsk utveckling så måste det finnas möjlighet att kommersialisera forskningen till exempel och så vidare. Det vill säga, mekanismerna i en marknadsekonomi tror jag är nödvändig också för att människor, eller ja, för att forskning och mediciner och så vidare ska utvecklas. Men det här är verkligen inte mitt kompetensområde. Jag vill säga att humanismen som livsåskådning är ju kritisk till alla totalitära anspråk. Det står också i vårt idéprogram, oavsett om de är religiösa eller om de är sekulära. Det är så att säga inte relevant, utan totalitära regimer eller ideologier är alltid negativt. Humanismen är ju så att säga en demokratisk rörelse och en livsåskådning som förespråkar ett öppet och demokratiskt samhälle, utan tvekan. Svaret på frågan är alltså, det är mänskligheten och inte religionen i sig som är problemet? Nej, det är inte svaret på frågan, därför att religioner är en mänsklig konstruktion, tror ju jag, eftersom jag inte tror att det finns någon gud som har gett upphov till religionerna. Så i den meningen är ju religionerna en mänsklig konstruktion. Men eftersom föreställningen finns om en gud som har absoluta sanningsanspråk och som har vissa dogmer, så försvårar det utvecklingen och försvårar och förvärrar en hel del konflikter. Det är det jag menar. Så att om vi överhuvudtaget ska kunna tala om religion, så måste vi tala om religionen som ett fenomen, även om jag självklart menar att den också är en mänsklig konstruktion, liksom Gud är en mänsklig konstruktion, tror jag. Jag gör gärna en kommentar här. Christer nämnde tidigare att det finns kristna i USA som tonar ner miljöengagemang, och det, man kan hitta saker i amerikanskt religiöst liv som ter sig väldigt främmande. Det är väldigt viktigt för mig att säga, om ni tittar på kyrkorna i Sverige, så finns det ett miljöengagemang som går långt tillbaka i tiden. Man har i många år varit starkt engagerad i miljöfrågor. Och det är självklart utifrån en kristen skapelsesyn. Alltså om man tror att detta är ett universum som Gud har skapat och vi har fått den här planeten att ta ansvar för, så kommer ju miljöarbete... Jag lyckas inte få av den, jag läser. Så kommer ju miljöarbete att vara någonting viktigt. Ganska nyligen så samlades evangeliska, evangelikala ledare från hela världen just i Kapstaden, som du nämnde, till en stor kongress. Och det har kommit ut ett dokument som jag gärna vill rekommendera, som heter Kapstadsöverenskommelsen, The Cape Town Commitment på engelska. Det finns nu på svenska. Och där finns utförliga avsnitt just om miljöarbete, fattigdomsbekämpning och fredsarbete. För att ta några områden som det här dokumentet tar upp och talar om den kristna kallelsen och överlåtelsen att göra en positiv skillnad på ett antal av de här områdena. Och miljöarbete är ett sådant område som starkt understryks. Jag skulle vilja säga att den här kvällen heter ju Skulle världen vara bättre utan religion? Men jag tycker att Stefan svarar lite mycket Skulle världen vara bättre utan mig? Och min privata tolkning. Utan det måste väl ändå handla om religionen i den form den har utövats under århundradena. Och från mitt 50-åriga medvetande perspektiv så har varje yttring av ökad värdighet för människor
ökad frihet, ökad etik möts. Man måste dra kyrkorna skrikande och protesterande fram till detta, och många av dem har inte nått dit än eller går åt total motsatta hållet. Så man måste ändå bedöma vad kyrkorna och kristendomen egentligen gör, inte vad den borde göra om man läser Bibeln på ett speciellt sätt och då undviker ganska stora partier av det. Vad säger du om det, Stefan? Ja, man måste ta ett brett perspektiv, och poängen här är inte min uppfattning i de här frågorna. Man får ju studera det historiskt då, vad har den kristna kyrkan betytt och gjort, vad har varit positivt, vad har varit negativt, och det kommer att finnas saker i båda vågskålarna, det har jag varit ganska tydlig med. Jag är ingen försvarare av den kristna kyrkan liksom in blanco, och vad den har gjort eller hur den har agerat. Men däremot har jag försökt lyfta fram att det är inte så att den kristna kyrkan har varit en framförallt negativ faktor i västerlandets utveckling. Om du tittar i det historiskt, så till exempel synen på kvinnan. När den kristna kyrkan växte fram så hade den större framgång bland kvinnor än bland män i Romarriket. Därför att den kristna kyrkan gav en högre status åt kvinnan än hon hade i det omgivande Romarriket. Jag nämnde tidigare slaveriet och synen på slavar. Vi kunde titta på naturvetenskapens framväxt, som jag nämnde. Demokratiseringen, om du kan titta i vårt eget land. Det har kommit en intressant bok som heter Läsarna, som handlar om väckelserörelserna på 1800-talet. Och där finns kopplingar till demokratiseringen av Sverige, därför att väckelsen och det som resulterade i vad vi idag kallar för frikyrkor innebar ju att människor bröt med överheten, valde att samlas själv, valde att tänka själv, valde att börja läsa Bibeln och andliga skrifter själv, inta egna positioner. Och det var en del av demokratiutvecklingen i Sverige. Sen finns det andra områden där man kan säga att kyrkan har bromsat och gjort fel. Och så, då får man ju titta så ärligt man kan på de båda sidorna. Får jag snabbsvara där om det underbara läget för kvinnor när kristendomen kom? Det var en kort tid när kristendomen var ny som kvinnor var väldigt, väldigt engagerade. För det fanns ju det här löftet. Vi måste låta flera ställa frågor. Ja, okej. Okay. Det blev snabbt en manlig hierarki och sen ställs frågan om kvinnor hade något skäl. Christer, Stefan nämnde foster med Downs syndrom, men du glömde kommentera det. Tycker du att det är gott att foster rapporteras för att de har Downs syndrom? Nej, jag tycker inte det är gott, men jag tycker inte heller att man ska förbjuda föräldrar att göra fosterdiagnostik. Alltså, det här med abort är ju en fråga om vad gränserna ska dras. Och det är ju naturligtvis inte så att abort vid vilken vecka som helst är fullständigt etiskt oproblematiskt. Men jag menar att det ska vara en medicinsk fråga och inte en religiös fråga. Och jag tycker definitivt att abort efter en eller två veckor i graviditeten, som ju förbjuds i en hel del länder i världen, det tycker jag är etiskt oproblematiskt. För jag menar att det inte går att tala om en människa på ett så tidigt stadium i utvecklingen. Stamceller, embryonala stamceller, tas ifrån ett befruktat ägg som har delat sig, tror jag, max 5 dagar. Det rör sig om några 100 celler, tror jag. Jag kan inte det här i detalj, men det menar jag är etiskt helt oproblematiskt. Och vad tycker du som humanism att den medicinska forskningen säger att det är en människa? Ja, men jag är inte läkare, jag har ingen uppfattning om det. Min poäng är bara att det är en medicinsk fråga och inte en religiös fråga, tycker jag. Jag gör gärna en kommentar där. Christer sa tidigare innan vi pratade om stamcellsforskning att motståndet bygger på religiösa föreställningar. Och då skulle jag säga nej, det gör det inte alls. Utan det bygger på två föreställningar. Människovärdesföreställningen, alltså att varje människa har ett okränkbart värde och inte ska göras till ett medel för någonting annat. Och sen så den biologiska frågan, när uppstår mänskligt liv? Och då klart kan man säga nej, jag vet inte. Fast å andra sidan så kan man väl ändå säga att biologiskt uppstår mänskligt liv vid befruktningen. Det befruktade ägget tillhör människosläktet, tillhör släktet Homo sapiens, har en människas DNA. Det är ju sen en enorm utvecklingsprocess.
Men det sker ju inget principiellt som gör att det vid ett senare tillfälle övergår från att vara icke-mänskligt till att bli människa. Det är en människa som vars potential utvecklas. Så den kristna hållningen här bygger inte på religiösa föreställningar, utan bygger på detta människovärdet. Alla som är människor har ett okränkbart värde. Och biologin, ja, den fasta gränsen när det övergår från icke-mänskligt till mänskligt verkar vara befruktningen. Har de inte DNA innan befruktningen? Har inte spermier och ägg? Men det är ju inte, spermier för sig och ägget för sig är ju inte en människa. Ja, alltså det som du och jag är, vi går ju allihopa tillbaka till det ögonblicket. Av sammansmältningen av... Får jag bara kort kommentera? För här har vi faktiskt helt olika uppfattningar. Jag menar alltså att en stamcell inte är en människa, eller en liten klump stamceller som har delats 4-5 dagar inte är en människa. Att jämföra några stamceller med en människa, det är som att jämföra en ritning på ett hus och ett färdigbyggt hus. Jag tycker alltså inte att det är samma sak. Men jag menar, det är det jag menar med att det är en religiös fråga i den meningen att tror man att Gud har så att säga stoppat in en själ och ett fullvärdigt människovärde i ett befruktat ägg, ja, då kan man likställa det. Har man en naturalistisk vetenskaplig syn på det så kan man inte likställa det. Nej, men kom igen, sa jag någonting om en själ som stoppades in? Nej, jag använde inga religiösa ord, utan det handlade ju om biologiskt. Så då blir frågan till dig, alltså, du är överens om att människan är värdefull, människan är viktig, vi ska kämpa för människan. Ja, då måste man ju kunna definiera vad är människa och vad är inte människa. Och det jag sa var ju att biologiskt, medicinskt, alltså inte religiöst, inte bibliskt, utan biologiskt, medicinskt, så tycker jag att den tydliga gränsen går vid befruktningen. Men det menar jag att den inte gör. Nej, just det. Men då ska du inte säga att min uppfattning bygger på religiösa föreställningar. Den bygger ju på en biologisk verklighet. Sen får du då redogöra för, okej, utifrån biologin och medicinen, var går gränsen? För det är ju en viktig fråga för oss båda, alltså att kunna definiera vad är människa och vad är inte människa. Fast ditt människovärdesbegrepp har ju en religiös innebörd, eftersom du säger att människan är skapad i avbild av Gud och därför är människovärdet heligt även när det är några stamceller. Så nog finns det en religiös dimension i detta. Det måste du väl ändå säga. Ja, fast om du och jag pratar om det, om människovärdet, så kan vi ju vara överens om så här att människan är värdefull. Och då måste vi båda två, om vi nu tillsammans ska kämpa för människan, jag hoppas vi kan göra det, så måste vi ju båda två försöka komma fram till vad är då en människa och vad är inte en människa? Vad är det som vi kan ta lite lättare på? Mm. Och dit hör stamceller, menar jag. Just det, men då måste du ju redogöra för var går då gränsen? Du säger den går inte där vid befruktningen. Mm. Var går gränsen biologiskt och medicin som gör att nu måste vi börja kämpa för människan? Mm. Och här innan så behöver vi inte göra det. Och det måste ju inte jag göra, för jag är inte medicinare, men jag menar att det är en medicinsk fråga. Och den lagstiftning vi har i Sverige idag, ursäkta mig, jag talar gärna. Den lagstiftning vi har i Sverige idag tycker jag verkar ganska rimlig, men jag är inte medicinsk kompetens. Och jag är inte beredd att sätta exakt var gränsen ska gå. Jag är däremot helt klar över att stamceller anser jag inte har ett människovärde. Men det är klart att jag är inte heller biolog. Men det är ju samtidigt inte en så ytterligt komplex fråga, utan att det går att läsa in och fundera över. Går gränsen vid befruktningen? Är det när det befruktade ägget fäster vid livmodern? Är det när smärtförnimmelserna uppstår? Är det vid förlossningen? Är det vid en viss hjärnaktivitet? Och så motivera var man sätter gränsen. Det är ju lite grann att backa hem och säga nej, inte, jag tar inte ställning, det här måste någon expert göra. När det är en för både humanismen och kristen tro väldigt viktig fråga. Frågan om människovärdet, inte kan man backa hem så enkelt. Det gör du knappast. Det är andra frågor där du inte är expert. Jag backar till, när det gäller exakt var gränsen ska gå, men jag menar att det problem vi har i stora delar av världen, 100 000 kvinnor om året dör i sviterna av illegala aborter, och de flesta av de aborterna handlar ju om väldigt tidiga aborter som de förvägras att göra för att det är totalförbud i de här länderna. Det är det som är så att säga ett brott mot mänskliga rättigheter och verkligen ett brott mot människovärdet. Så att det jag talar om är de stadier där jag definitivt menar att det inte handlar om ett människovärde. Men om du frågar mig var exakt var gränsen går, ja, då backar jag, för jag är inte medicinsk expert. Ska vi gå vidare kanske till frågan?
Jag tror att det finns tid för en fråga till, så avrundar vi sen. Ja, hej. Jag har en fråga där. Jag skulle vilja att du förtydligar där, Stefan. Du pratade innan om att moralen kommer från, att det blir en större dignitet till det om man tror på Gud. Och att man kan bli straffad efteråt, eller man ska dömas, eller hur du vill uttrycka det. Och sen backade du och sa att Gud ser ändå i, om du har gjort det av de skälen eller inte. Så jag förstod inte riktigt, varför anser du att det behövs en Gud för att vi ska ha någon moral? Vi kan ju konstatera att vi människor då, oavsett livssyn och religion, vi har moraliska intuitioner. Det är något väldigt djupt hos oss att vi förstår gott och ont. Och vi anklagar oss själva när vi har gjort saker som vi menar var fel, och vi anklagar andra. Vi bedömer historien och andra kulturer. Det är liksom fullt med moraliska perspektiv. Okej, det kan vi konstatera. Sådana är vi människor. Det var vi även för 3000 år sedan. Ja, just det. Det var vi även för 3000 år sedan, absolut. Så länge vi kan följa människan och människans kultur. Innan Bibeln var skriven. Ja, just det. Och det är inget problem för mig förstås. Gud fanns innan Bibeln. Men det som då uppstår som vår diskussion, det är ju hur ska vi förstå detta djupt liggande, liksom, denna djupt liggande mänskliga erfarenhet. Och det är där som skillnaden kommer in. Och åtminstone som jag förstår det, om man då går den väg som är humanisterna, alltså, som då bygger på en naturalistisk förståelse av världen, då säger man, ja, det här fenomenet som nu känns så viktigt för mig, det har ingen yttersta grund, utan det är en följd av den evolutionära utvecklingen, en följd av social anpassning. Idag förstår vi det som en form av socialt kontrakt. Vilket gör att alla de här starka fördömanden som vi gör mot, vi har nämnt många saker, kvinnoförtryck eller rasism eller så, de förlorar ju en hel del av sin tyngd. Därför att även om vi har den här starka känslan, så är det inget som motsvaras av något verkligt. Om man då går till den kristna tron, så säger den någonting helt annat. Den säger, ja, det goda har inte växt fram utifrån den mänskliga evolutionen eller den biologiska evolutionen. Det goda är någonting i sig själv. Därför att Gud finns och han är god. Och därför finns det en yttre norm. Så den här känslan vi har är baserad på någonting verkligt och riktigt. Alltså då ger det ju moralen en helt annan tyngd eller förpliktelse om det scenariot skulle vara riktigt. Ja, sen får man då diskutera vilket av de här två scenarierna är det riktiga. Men jag skulle säga att objektivt sett så är det så att moralen får en större tyngd om det kristna scenariot är det riktiga scenariot jämfört med om det humanistiska scenariot är det riktiga. Dina verklighetsanspråk och sanningsanspråk är ju väldigt små om man jämför med att du i alla fall är forskare och akademiker. Jag förstår inte hur vad det du kallar verklighet och det du kallar sant hela tiden faktiskt. Du säger sant, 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 sanning i nästan varannan mening. Och med tanke på det yrke du bedriver och att du är på ett universitet och att du försöker bedriva forskning, så tycker jag att det är väldigt svagt underbyggt vad du menar med verklighet och sanning. Jag skulle vilja lägga in en formell protest mot den kristna debattörens undflyende attityd här. Det är fullständigt omöjligt att föra en debatt mot en människa som hela tiden säger att ja, men det är ju inte kristendom, det där står inte jag för, det där... Alltså, vem som helst kan ju argumentera på det här sättet. En nazist kan ju säga att ja, men ja, det är klart att förintelsen, det var ju inte del av min nazism. Däremot Hitlers uppfostringstankar och liksom hans socialism och sådär. Ja, jag avbryter det där trots allt. Vi skulle kunna fortsätta den här debatten väldigt länge, och jag hoppas att vi kan antingen upprepa den i den här formen eller i någon annan form så snart som möjligt. Men jag tror att vi ska avrunda där, och innan vi slutar helt så tänkte jag säga det att humanisterna anordnar en pubkväll som börjar nu direkt efter debatten, som är på en restaurang som heter Broncos bar, som ligger på Tegnérgatan 16, alltså några hundra meter härifrån bara.
Och även ni som inte är humanister är välkomna dit, så på det viset kan vi fortsätta debatten kanske i den formen. Så det blir säkert väldigt intressant. Ja. Får jag bara säga att jag tycker alltid det är ett sant nöje att debattera med Stefan, och jag tycker inte att vi är undflyende. Jag tycker du är rakryggad och hedlig motdebattör. Jag vill tacka för en bra debatt.